här är den sista intervjun jag gör. Vi bara Augustfjärden. Lite extrem pendlande mellan en introvert sida som bara vill gå och gömma sig och syssla med sitt arbete och sen annan sida som säger, fan, går du och gömmer dig för? Gå ut och ha kul. Gå ut och ha kul med det du gör, va? Här är Münchens festplats. Jag var mycket här som barn och det var midsommarfester och danser där. Min svåger hade ett band som spelade där på den där dansplanen ibland. Ingen publik eller så, det var mer som ett... Ja, för att gigga lite. Jag lärde mig spela gitarr här. Så. Jag försökte göra gitarrskolan men det gick inte så bra. Jag ska ha legat under vattnet här i över en minut när jag var liten. Förmodligen där pjäs med hem. Lätt hjärnskadad från början. Vi ska spela här. Överskottet eller pengarna som kommer in av det här ska gå till sand till stranden här och toaletter. Och resten ska gå till ungdomsverksamheten här uppe. Jo, förhoppningsvis kommer en massa människor. Så att det blir stålat i de här grejerna då. Man såg 10 meter ner i det klara vattnet och man sa att den var 100 meter djup. Det kom ett iskallt flöde från källan mitt i. Runt om stod bergen som stup. En sommar låg vi med en flicka, det var första gången hon försökte dränka sin skam där sen. Ingen av oss badade i djuren och satt med kläderna på och undrade om vi hade blivit män. Nu är den förorten swimmingpool och pojkar kastar sig och flickorna skriker. Och tiden går förbi med molnen och minnena sviker. Vissa av de här bitarna i rockbranschen som sånt här om att bry sitt huvud om vad vissa recensenter eller vad skivbolag säger om det. Jag vill ha ut ur mitt liv. Jag vill ha ett värdigare liv liksom. Det är så förbannat barnsligt som man blir så trött på det, va? När det inte finns någon värdighetsnivå i det som handlar om att det är ett konstnärligt arbete, att det befinner sig på en hygglig nivå, då tycker jag det är trash. Då kan man göra andra saker som är roligare, va? Det är rock, det fungerar bara så länge det finns lust till det. Jag vill skriva dramatik, film, för tidningar kanske. Sverige har varit en paradisisk plats att finna sig i. Leva i. Föredöme för massor av människor utanför de här gränserna. Och hela den här plattan präglas ju av, tycker jag, en slags månsken över detta paradis. Att det har hänt någonting här. Då var det stämningar. Det var blues. En famös turné. Kär och galen och öppna landskap och allt möjligt. Rätt mycket inne på runstenar och landet som sådant då. Reste sån här. Jag och min svåger som baxade upp den. En vacker kväll. Det här är en glad runsten kan man se här på hjärtan och pilen. Ja, men det är ju ett monument över någonting som är väldigt livskraftigt det vi gjorde då. Det är raka motsatsen till vad de här människorna håller på med. På nynassar och skinheads och allt där. En fosterland, kärlek och allt det här. Det är ju underliga bitar alltså. De människorna som använder de där symbolerna, de vill ju stänga gränser och skapa en slags inavel i ett land. Det tror inte jag fungerar. Så land behöver nytt blod och nytt... Nya blandningar för att det ska kunna finnas någon vitalitet överhuvudtaget. Jag tror inte att ett folk, ett land överhuvudtaget kan leva med en tom själ så länge. Va? När det jag kallar för andlighet och substans och
sanning och kärlek och bra saker. Men när människorna det sätts i spel, då blir det också kris. Alltså. Då blir det tomt. Då skramlar det som det gör nu. I och för sig kan jag tycka att den värsta krisen har ju varit den värsta krisen. Om man nu ska tala om krisen, den tycker jag var mellan 85 och 91 någonting. När vi hemgav oss så väldigt åt upp i filosofier och snabba klipp och stora pengar fort och materialism. Och det var en djup kris tycker jag. Vi är på väg ut. Partipolitiskt stämda sånger, va? Sånt har jag aldrig kunnat backa upp eftersom jag inte tror på marxism, leninism eller vad du vill. När jag tror inte på institutioner överhuvudtaget när det blir institutionaliserat. Det tror jag är döden. Det gäller sig kyrka som politik. Så därför har jag aldrig kunnat rätta in mig i de leden. Sen vad jag tror på som människa eller vad jag tror på att människan kan åstadkomma, det är ju en annan sak. Jag kan ju inte för mitt liv påstå att jag tillhör någon högerflank, va, eller någon moderat tänkande, för det tycker jag är en ganska cynisk och svart syn på tillvaron. De har kallat mig romantiker, men och det gör man fortfarande bara för att jag råkar tro på människans önskan och vilja att göra gott. Medan det samhälle som man försöker bygga idag, det tycker jag är ett cyniskt samhälle som inte räknar med att människan kan förmå sig till så mycket mer än att konkurrera ut varandra enligt djungens lag. Det är lätt att börja gå på krogen, men det är svårt att sluta, va? Det blir en livsstil. Och hur hittar man... Ja, men när jag kommer ihåg när jag var ung, vi föraktade folk som sprang på krogen. Vi tyckte det var den mest corny man kunde göra. Va? Fram till jag var ungefär 23-24 år satt jag aldrig min fot på en krog. Men sen börjar man göra det. Och det är ett underbart sätt att umgås på. Men jag är ju lite svårt för att gå dit. Jag får ju fejsa det. Jag gör mina försök, men jag har ingenting där att göra direkt. Va? Åtminstone inte efter 12 på kvällen, för då är det kört. Så då försöker jag hitta andra sätt att leva. Och jag har vunnit så oerhört mycket på att lägga ner kröken för 6 år sedan. Va? Men det tar lång tid att vänja sig. Det tar lång tid att förstå fördelarna med det. Va? För att slänger du i ett järn så får du fördelarna med en gång. Va? Det är ju en längre process. Ja, men jag kan ju till och med tycka att det är en fördel idag att få känna av ångest. För att känna av... stunder av smärta och depressioner, men också glädje. Det är ju riktiga känslor, va? Som har legat i träda länge. De kommer ju tillbaks nu. Det är verkligen tal om att lära sig allting på nytt. Har du gått upp på scenen och tagit järn innan i 12 års tid så klart, då får du lära dig på ett helt annat sätt. Du får börja dela med någonting så alldeles normalt som rampfeber och såna här saker. Va? Man kan ju likna det lite grann vid att gå i exil. Alltså. Det är klart att då längtar man hem ibland. Och ibland så under de här 6 åren så har jag rest hem också. Det vill säga jag tagit mig återför. Men så down and out som jag var runt 86-87. Då kan man inte åstadkomma särskilt mycket. Va? Det går inte. Då gör man inte särskilt mycket bra saker. Även om jag lyckades få ur mig en del saker under de där åren också. Men det var ju för att jag bara inte kunde förlika med tanken på att ge upp det, va. Att producera en platta själv, för mig är det verkligen att ta det där jobbiga, bökiga steget att ta sig tillbaka in i ansvaret, liksom. Det är som att hugga sig igenom en djungel med en machete, va. Men idag är jag glad för att jag gjorde det. Jag förstod att det var enda vägen att gå. Sen kan man ju, sen får man ju se hur jag på den här plattan som ett första steg på den vägen. Jag är helt en gott solo. Jag är solartist idag. Det var jag inte under alla de där åren eftersom jag jobbade så tajt ihop med en människa. Det är som ser Eurythmics split ungefär. Vägra dricka mera bitterhet.
gå loss från vissa saker. Det kräver dynamit och kofot. Och det kan se väldigt konstigt ut, men jag har lärt mig någonstans att livet är inte bara trevliga, nice överenskommelser, utan ibland ser det väldigt brutalt ut. Det är enda chansen att få någon förändring till stånd. Då. Det finns ingen människa som jag har haft en nära och långvarig relation med som inte haft många goda sidor. Va? Det får jag betala. Jag får inte tillgång till dem. Och det är tråkigt. Men det är inte mycket åt. När jag bodde på Österlen, då ville jag rensa mycket mer. Va? Jag ville rensa skivbolag, bokförlag. Jag ville rensa bort mitt turnébolag. Allt. Jag ville gå loss in i någonting annat, va? Och jag lyckades till en viss del med det, men det är ett arbete. Jag har kommit en bit på väg, jag försöker markera för mig själv om inte annat att jag är på väg, eller markera utåt också. Det finns ju sådana partier i den här plattan som handlar om avsked till människor som jag har betytt oerhört mycket för. Det är ju ett tema i den här plattan. Sommar, jag tycker man kan koppla till det vi lever i. Att här finns det också mycket av den stämningen i luften. Någonting har varit, men det är över. Och vad gör man nu? Va? Hur går man loss ifrån det? Kan man egentligen göra det? Har man barn ihop så binder det. Naturligtvis. Jag lever ihop med tre barn nu och det här är första gången som jag kan känna att jag kan få växa ut till vara en farsa. Häromdagen satt även min son här som är 16 år på den här motorvägen här borta. Då kunde jag plötsligt känna det. Här är vi nu liksom. Fantastiskt. Det börjar bli någonting. Nu börjar vi komma närmare varandra. Nu börjar jag förstå det här. Jag tror att det är många män alltså som har stuckit från sitt ansvar för sina situationer där de borde ha funnits på grund av att de har varit otroligt förvirrade och inte känt att de har haft någon möjlighet att göra vad de skulle velat göra. Och det läste jag någonstans i Robert Blys bok också. Han trodde inte att det fanns en man i världen som skulle sticka från sin familj om man kände att han hade en rejäl och bra uppgift att ha där, va? Som fungerade, som var meningsfull. Sen kan man ju komma in på det här med vandringar och sånt, att det finns en vandringslust, va? Men det är en annan sak. Är det så att kvinnor är mer benägna att stanna och slå sig till ro, men varför vandrar män? Varför vandrar den här hunden så mycket för? Va? Det är ju vargen vandrar. Varför vandrar han? Jo, för att han måste söka nya gener, nya jaktmarker. Han måste bilda nya flocker. Va? Troligen har vi det också i oss. Det är en manlig oro som vi kanske inte kan komma till rätta med. Riktigt. I det här samhället som vi lever i. Va? Det är ju svårt. Vi var ju vandrare en gång i tiden. Vi slog oss till ro av bekvämlighet för att vi hittade frön så vi kunde börja odla säd. Och därav alla sjukdomar, därav alla krig. Va? Vi började bygga murar och gränser. Man aldrig någonsin trodde skulle ske. Jag tror det är en tid som många kan gå vilse i. Just mellan 30 och 40. Det är svårt att hålla sig levande där. Det har mycket att göra med att man får barn, att man ja, börjar leva ett tryggt, borgerligt inrutat liv. Va? Och för mig har den här
infiltrationen av samhälleliga ideal alltid varit någonting som jag försökt hålla ögonen på, va? Vad det står för, vad det betyder och hur lätt man kan gå fel i det. Den här plattan öppnar med något som heter Ute på vägen igen, och jag menar, vilken väg är det? Det är knappast E4, men det kan ju vara E4 också. Vad är en gammal bil i den här låten? Det är kanske inte alls någon gammal bil, utan det är... För mig är det en slags tredje väg, eller vad jag ska kalla det, som jag alltid har hållit mig till och intresserat mig för. Och det är ju... Det är bortanför institutionerna, va? En slags frihetens väg. Jack Kerouac och Neil Cassidy, de två ihop, tycker jag representerar en rörelse. De var alltid i rörelse. Och, ja, de var någon slags andliga luffare i den här världen som drev omkring och försökte hitta någonting. Vad de hittade vet jag inte, men det finns en del böcker efterlämna i alla fall. De gavs ut i Amerika, bland annat. De var ju på andra ställen också, i Europa och Nordafrika och sådär, för att undersöka friheten och frihetens gränser, om den existerar, hur den ser ut. Det är samma sak som jag har hållit på med, va? Konstigt att han får nya och yngre lyssna hela tiden, för att det han skildrar, det kan man känna igen oavsett vilken ålder man är, och han är ofta fast i en tonårsstil som jag tror att passar många. Och jag är ju några år yngre än Lundell, men jag kan ibland känna och höra honom att jag har blivit äldre än vad han är, för att han är kvar i det här gamla. Och han har samtidigt varit trogen vissa saker genom alla år. Jack är döpt efter Jack Kerouac, och han sjunger om Jack Kerouac på den 67 första plattan. Och likadant nu, den allra senaste singeln har Jack Kerouac på omslaget, och den här turnén är en bild av Jack Kerouac i bakgrunden. Så att det är samma tema han använder, det här med friheten och ge sig ut och söka någonting nytt och sånt. Så att jag tror inte att det är en ålderssak, utan det är en inställning med det. Att jag tror att han fortfarande söker efter samma saker och gör uppror mot samma saker. Men först gör han uppror mot sina föräldrar och sin bakgrund, och sen bryter han med den ena frun och den andra frun och med olika människor omkring honom. Så att jag tror att han ständigt är på jakt efter någonting annat. Att det här med att gräset är grönare på andra sidan staketet tror jag att han är en av de största förespråkarna för. Men han är väl trogen sina ideal och sina drömmar och sina förhoppningar, och det kan man väl som lyssnare ibland undra vad de är egentligen, men han har ju uppenbarligen en klar vision av dem. Han återkommer ju ofta till det, att en dag så ska du få se vad det är jag har menat, och en dag ska du få se vad det är jag har drömt om. Och ja, det väntar vi väl alla på, den dagen när han ska uppenbara det. Nu kör vi, pojkar. Ja. Flickor, menar jag. Så. Så vi ser på den. Vi kör på den.
Vad händer om man slutar göra sånt här? Vad händer om man slutar gå och prata med tidningar? Vad händer om man tar bort allt det?